Det nya politiska styret i Norrtälje kommun gav sig själva en rejäl löneökning som första åtgärd efter valet. Igår röstade M, KD, L och SD igenom en ny ersättningsmodell som ger kommunstyrelsens ordförande en löneökning med 23 000 kronor, vilket ger en månadslön på drygt 110 000 kronor. Och det här möttes av skarp kritik från oppositionen. Det tycker jag är oerhört magstarkt i en tid som vi går in i. Det finns många andra lönekuvert där de pengarna skulle göra större nytta. Så här kan man bara inte driva och använda kommunens skattepengar på det här sättet. Fanns det inte andra lönekuvert eller andra verksamheter att stoppa de här pengarna i? Det är ju alltid en fråga om prioriteringar.